Folk de snackar, folk de babblar. Folk vill fucka, för folk är fucked up. Folk är deli, för att tror de passar. Men ni är för små. Nej, Niklas. Oj. Det här funkar inte alltså. Du vet hur det gick sist när du körde den där grejen. Nej, jag fick stanna. Ja, absolut. Jag fick stanna. Mm. Och du är visserligen viral också på ett sätt. Så att, ja, absolut, det är grymt. Skitkul. Välkomna till God Mat. Välkomna till kanalen. Välkomna. Idag har vi ingen mindre än Niklas Hammarberg. Nick Hammer med oss. Tjena. Och vi tänkte laga lite käk. Precis. Tänkte laga lite kött och potatis. Mm. Ja, vi kör lite kött. Ja. Härliga bitar har vi skaffat här. Ja. Och ser riktigt smarriga ut. Den här ser riktigt schysst ut. Skön kaffa på. Ja. Sen kör vi en variant av min potatis. Ja. Får vi se lite senare. Och sen gör vi en härlig rödvinsås till. Tänk dig. Det blir låter nice. Underbart. Och så har vi fixat en liten härlig charktallrik till det här. Med lite ostar och grejer. Oj. Så du får sätta dig sitta och käka under tiden när vi snackar. Jag ska hämta stor till dig. Precis. Perfekt. Sådär ja. Vill du ha något att dricka förresten? Ja. Vad dricker du? Vi har lite allt möjligt. Nej men jag skulle kunna ta ett glas vin. Vill du ha det? Ja, ett glas rött? Ja. Vi har ju faktiskt lite som vi ska ha i såsen sen. Magiskt. Då provsmakar jag på det innan. Mm. Så att du vet vad du får i maten. Ja, exakt. Perfekt. Då sätter vi om i rödvinssåsen. Mm. Ja. Vet du hur man gör den? Nej. Inte? Jag kan det ingenting om mat. Det är mycket olika. Och en del säger att man ska ha lite socker i, man ska inte ha socker i. Och det är, okay. Ja. Men det vi brukar, jag och Johan, köra. Ja. Det är morötter, gul lök och vitlök. Okej. Okay. Och sen kommer vi ha lite timjan. Timjan. Det är ganska enkelt egentligen att göra. Alltså såser och sådär, men du kanske inte har typ stått nästan, så mycket i köket. Nästan så att jag inte vet vad hälften av det här. Bara vad det här är alltså. Precis. Det är bara lite morot. Exakt. Och de här behöver vi inte skala eller någonting. Nej. Så det är bara att hacka upp dem i härliga bitar. Likadant med löken. Vi kan ta bort det yttre. Den kan vara med också. Så, en halv vitlök kör vi. Kan man ju lära sig någonting också. Får du göra den här hemma sen? Ja, exakt. När du... Nästa dejt. Exakt. När det nu sker. Ja. Tar vi lite olivolja i pannan. Värmer upp den lite. Så. Men vi kan väl dra en liten grej emellan här. Absolut. Så jag tänkte, måste ju fråga såklart. Du... Vi har inte presenterat det helt och hållet än heller. Nick Hammer, som ni, många av er känner till, har ju varit med i F-Boy Island. Ja, det var så. Rätt sagt, Fuckboy Island heter det egentligen då. Men F-Boy, alla säger F-Boy, det är potato och potato alltså. Exakt. Men så att ni som har sett serien har ju förmodligen sett Niklas där. Annars, om ni inte har kollat på programmet så har ni även musik ute på absolut. Spotify. Du kör ju din grej med Nick Hammer. Exakt. Och grymma låtar. Jag har Tack. Lyssnat en hel del. Tack så jättemycket. Så att in och lyssna på hans låtar på Spotify. In och lyssna, streama. Exakt. Nej men så du är lite allt i allo, eller har blivit mer eller mindre nu på senare. Ja nej men det är många bollar i luften skulle man kunna säga. Alltså just hela den här reality-grejen har väl aldrig varit så här typ någonting som jag har funderat på riktigt. Mm. Utan det kom lite av sig självt. Mm. Hur kom du in i den? Alltså, men jag har sökte en... Sökte du själv eller? Nej, jag har en bekant som sitter på castingen hos Warner. Det var de som castade alla till F-Boy Island. Ah. Så han hörde av sig till mig. Och grejen är det. Då han hörde av sig så fick han inte berätta vad det var jag skulle vara med i. Nej, okay. Så jag kom in där och hade första mötet. Och jag visste fortfarande inte vad jag skulle vara med i när jag gick därifrån. Okay. Men det lät kul. Ja.
semester. Men fick du någon typ värme av förklaring liksom på vad det var ungefär? De ville... Du bara, de ska till en ö här och kröka. Jag kommer ihåg att jag och casting ansvariga, hon och jag satt och gick igenom min Tinder för att se vad jag hade för preferenser på tjejer. Jaha, okej. Okay. Och jag kommer ihåg att hon sa till mig att Nick, jag ser inte en enda röd tråd här. Okej, okay, det var väldigt spridda skruvar. Det var väldigt okay. spridda skruvar. Ja, det kan ju avslöja lite grann om vad det är i programmet. Kan det vara fuckboy eller kan det vara nice guy? Men låt oss definiera det med ett ord. Jag är flexibel. flexibel. Ja. Magiskt. Man vill inte dö nyfiken liksom. Det är den. Så är det. Ja, nej, men det var en intressant start på just liksom den resan i livet. Mm. Men musik har jag alltid hållit på med. Ja, det har du hållit på med länge. Jag har hållit på med långt väldigt innan, liksom. Länge. Och det har ju gått väldigt upp och ner liksom. Mm. Hade hela resan med P3 2015 och sen så gick det några år. Sen så började jag gå ihop med min nuvarande bokare 2017. Väldigt mycket spelningar fram till 2019, början av 2020, corona kom, då gick det ner igen. Mm. Så... Ja, det var ju samma sak som förra gästen vi sjungen där, han sa ju också det att det var ganska stor dipp där när, för exakt, artister generellt. Exakt. Att det liksom, ja, det var väldigt svårt att få spelningar. Ja, exakt. Just med tanke på att jag är mer för att vara ute och spela. Mm. Än för att liksom så här, syssla med den här digitala marknadsföringen som är väldigt är populär idag. Mm. Så det har ju också gett mig en tankeställare just att shit, jag måste utveckla mig själv på alla plan. Men nu har du fått, du är ju med i programmet, eller har varit. Det har ju gett en push. Och det är ju också en stor kick liksom i karriären, så är det ju. Och det är ju skitkul, och sen vad vet man vad som händer näst liksom. Det är kanske kommer nya prylar sen framöver också. Nej, men får man ju se. Jag har ju varit väldigt aktiv med gigs nu senaste veckorna. Mm. Uppsala, sen så var jag i Stockholm nere på Stureplan. Nu i helgen så blir det Örebro, Kalmar. Sen så blir det en lugn helg och sen så fortsätter det därefter liksom. Det... Som sagt, du får inte bränna ut det. Men du är ingen risk alltså, det är... Den här grabben, han kör i 300 blås alltså, alla dagar och året. Det är bara gasa på, medan du är ung. Vi tutar på lite rödvinssås då. Mm. Så när vi väl har hackat upp allting, då är det bara skicka i allting, så bryr ni bra av allting. Precis, och då spelar det ingen större roll om man har skal eller grejer med det här. Nej. För det här ska liksom bara koka ner, om man säger. Ja, liksom. Det här är ju smaken till såsen. Ja. Precis. Alltså, det är ju nästan så att jag kommer... Gör ett försök till att göra det här hemma. Ja, men gör det. Kanske utan att filma. Ja, och så kan jag skicka en bild till er. Ja, men det är skitbra. Brandkåren alltså, kom. Ja, precis. Exakt, det är helt kaos. Bara helt bränd. Men det är lite roligt, för det är så här... Det är ju inte så många som... Jag menar, yngre generationen, om man säger. Eller liksom kommande generation. Ja, exakt. Det är mycket så här snabbmat och grejer hela tiden. Mm. Och det är inte så svårt att göra mat. Lär man sig några prylar, som typ 2-3 såser. Mm-hmm. Och sen kan du göra några andra grejer. Steka kött till exempel, eller göra potatis i ugn. Då har du kommit en ganska lång bit på väg. Ja. Bara med de små grejerna. Ja. Så det är inte så, men det är klart. Intresse ska ju finnas lite grann. Exakt. Samma sak som att inte... Direkt så att Fredrik kanske hoppar upp på scenen istället så rappar liksom. Ja, nej, det är det. Nej, men det är samma grej. Det gick ju lite så där i programmet också när jag skulle gå upp på scen. Men falsk marknadsföring. Falsk marknadsföring. Jag skulle berätta lite om det här klippet. Hur de hade, det snackade om att de hade klippt ihop det lite grann. Nej, det men alltså det är ju tagit väldigt mycket ur kontext liksom. Det är ju hela historien är ju kanske inte riktigt det som visas. Nej. Jag blev ju frågad 2 gånger innan vi ens började spela in. Ja. Och då säger jag nej båda gångerna, för jag kände mig inte riktigt bekväm. För då var det ju inte bara en kamera, utan det var liksom...
sju kameror, stora såna här, alltså vi snackar ju produktionskameror och säkert typ 2-3 drönare i luften och jag bara, alltså nej, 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 nej. Och så... Men de frågade dig då innan? Ja, exakt. De frågade mig innan. För det, alltså, jag har inga problem med att göra det lite så här bekvämt, alltså i en bekväm miljö. Till exempel när jag går upp och ska köra en live-show, då har jag övat in allting. Ja, jag känner mig varm i kläderna, alltså jag är inte så här, alltså jag har aldrig gjort tv förut. Nej. Det var ju en väldigt obekväm situation skulle man kunna säga. Det var ju något helt annorlunda. Det är helt nytt, ny grej. Liksom. Och man kan nog inte förstå det förrän man har upplevt det själv. Nej, nej. Och just med tanke på att jag tar min, alltså, musik, konst, så pass seriöst som jag gör, eftersom att jag ändå arbetar med det, så var det en väldigt så här, ja, nej, om jag gör fel, alltså om jag typ tappar orden framför det här, och det hamnar i tv, det är så här, that's not good. Alla hugger på det direkt. Exakt. Nu blev det ju inte så, men jag fick även frågan en gång innan jag blev nedtagen för eliminering också. Varpå mitt svar var att jag känner att det här är någonting mellan mig och Awa, för det var Awa som jag hade rappat för kvällen innan. Ja, okej. Jag behöver inte dela med mig av det till alla andra grabbarna här. Nej. Så nästa rap, den kommer komma i finalen. Det var exakt så jag sa, liksom ordagrant. Bara för att låta lite så här kaxig och självsäker. Det jag är tacksam för att det hände där. Alltså det var väldigt roligt. Ja, det är kul att jag kan få människor att skratta. Ja, alltså. Då säger man, ett gott skratt förlänger livet. Ja, det är ju så här, alltså cred till det filmcrewet som vi arbetade med under inspelningen. Att de var superduktiga, jätteprofessionella. Nej, verkligen. Jag slänger in rödvinet nu, så ni vet. Börjar ta sig. Precis, få lite färg. Just det, när han har bränt ur det lite grann. Ja. Då har vi rödvin. Oj. Normalt sett så är det en halv flaska i maten och en halv flaska i kocken. Precis. Men nu har vi inte. Nu ska det här reduceras ner till hälften av vinet. Så vi kokar bort alkoholen och det. Sen kommer vi i silaren, ta bort alla grönsaker. Och då har vi i oxfond. Okay. Och sen lite vatten har vi också i. Och så ska vi reducera ner igen lika mycket. Vad är oxon? Oxfond. Oxfond. Okej. Oxfond vet jag vad det är. Så dum är jag inte. Alltså. Så ska jag börja med potatisen. Den måste in i ugnen. Potatisen. Och nu ska jag göra min lilla variant på det här. Se vad ni tycker om den. Jag har gjort den en gång förut. Ja, jag har inte ens sett det här, tror jag. Nej. Och då använder jag en mandolin. Ska jag inte göra fingrarna här. Så kör vi den. Jag är imponerad. Jag visste inte ens att det fanns såna där prylar till köket. Det är så här, kniv och skärbräda, det är det som finns hemma hos mig. Ja. Kanske en osthyvel, om den är hel, men det är så här. Du kan köra det där med osthyveln. Det går ju också, man. Det kommer ni inte se. Vi kommer inte dig spela in. Exakt. Du lagar mat. Nu har vi en jättetunn skivat här. Yes. Nu har vi ser ju riktigt lite olivolja. Riktigt magiskt ut. Mm. Några matskedar. Det kommer vara salt. Det har jag hört viktigt. Ja, salt är riktigt. Ja, exakt. Det finns mycket smak. Ja. Och så kör vi lite svartpeppar. Det är tyvärr ganska bra att man glömmer. Ja. När man inte kan laga mat så bra. Ja, exakt. Jag tänker, vi gör lite fränare också, för jag hörde att du gillade tryffel. Nice. Tryffel alltså, den går alltid hem. Hos mig. Kan inte tala för alla andra. Och sen tänker jag ha lite... Om man känner tryffel. Lite persilja i också, hackar vi ner. Ja. Det vet du vad det är. Det ska jag lägga på minnet. Nej, men alltså det är... Jag noterar. Bra, det är nice. Ja, men det är...
det är bra att ta åt sig några saker. Ja, ja, liksom. Ja, ja. Ja, exakt, exakt. Så, då blandar vi runt det här. Får det överallt. Jaha, så kör man det. Nu blir det här nytt för mig också. Ja, ja det, eller det här varianten. Det här är helt nytt för mig. Det är så här, ja, koka potatis. Det är väl typ det jag kan. Falkorv i ugnen liksom. Ja, ja. Den är bra. Fan, du kan ju. Ja. Värsta kille. Ja, det är en gamble alltså. Det är... Oj, oj, oj. Vilka grejer han gör. Så bygger vi upp det här då? Så bygger vi upp torn av det så här. Okej, ja. Och där kommer jag aldrig det hålla. Är, det här är festligt. Ja, det här är lite annorlunda. Se och lär nu. Så. Nu rasar det. Ja, det gör jag. Oj. Nej, det är lugnt. Nej. Jag fixar upp det. Ja. Så jag pinnar här. Ja. Mm-hmm. Vanliga chopstick. Så drar vi upp den igen. Tänkte så här större tandpetare. Precis, precis. Mm. Och sen vill jag ha det med mitten och allting. Mm. Håller jag igen. Det där ser ju riktigt schysst ut. Den där. En vanlig liten form. Mm. Och så lägger vi den så här. Först igenom med den där pinnen, genom alla potatisar och sen ner i en form. Så här. Precis. Så. Då har vi några, vad ska man kalla dem för? Bakelse, typ? Ja, typ potatishögar. Ja. Potatisgubbar. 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 Det är vi. Ja, precis. Det är vi. Det är vi. Potatisgubbar. Exakt. Ja. Så har jag blötlagt pinnen också. Nice. Han kan ta eld. Ja, nej, det är... Och sen in med ugnen här. Kom ihåg det, friendly reminder. Precis. Då är potatisen just också färdig. Ja. Här står det puttra för fullt. Mm. Det är gött det här. Vad brukar du käka när du, alltså om du får dra på restaurang så där och liksom, vad väljer du? Är det kött och potatis eller är du fiskkille eller alltså, vad gillar du att käka när du är ute? Mm. Det är lite varierande, men alltså jag är ju en köttgrabb. Alltså. En köttkille. Mm. Gillar du att grilla? Råbiff. Alltså, råbiff gillar jag. Men alltså jag älskar ju grillat. Lamm också. Mm. Lamm, det är nog för... Lamm är gott. Ja. Sådana här lammracks. Ja. Det är nice. Det är grymt. Det är riktigt nice. Jag kommer ihåg, jag käkade när jag var i Australien. Jag käkade kängru också. Mm. Känguru? Ja. Det är riktigt gott. Det är riktigt gott. Jag har aldrig provat känguru. Det är riktigt mört och fint. De gör ju så här känguruburgare där nere. Va? Jag snor lite mozzarella. Ja, det är typ bara... ska köka det. Ja. Det är bara att tugga på. Bara äta på bara. Det är det som är grejen med gäst i vår kanal. Ja. Det är så här, vi kommer hit och snacka lite skit och käka god mat. Mm. Magiskt. Ja. Gillar du stark mat förresten? Ja. Stark mat funkar. Tänk vad jag tänker. Någon sås eller något? Ja. Vi hade ju en annan gäst här förut med sina såser. Ja! Oj, ja, då kan vi göra en liten follow-up på hans grej. Absolut. Okej, okay, ja. Då får du smaka sången. Men alltså, så länge det inte är någon såhär typ hemlig... Nej, jag lovar. Det är tre dödskallar och en piratflagga liksom. Ja, nej, men så ska det inte vara riktigt. Mm. Det där är hans värsta. Ej, han ser inte glad ut. Nej. Den här killen på etiketten. Han ser inte glad ut. Han är lite... Sungen. Han är lite galen den där. Ja. Är det han? Mm. Ja, det är hans såser. Ja, han som var här förra gången. Det ser ut som att han brinner. Ja. Men där ska vara den värsta. Mm. Den starkaste. Men... Jag käkar den här till en pizza. Ja. Det var bra drag i den också. Men det var inte att du liksom bara... Nej. Alltså. Vet ni vad? Vi kör på den starkaste. Jag ska testa den starkaste nu. Mm. Oj, så jag förväntar mig... Ja. Nu jävlar alltså. Ja. Då drar du på. Kommer jag se ut som han då? Eller? Ja, exakt. Då kommer på hur mycket du tar. Eller? Kommer vi tappa andan här? Kommer jag? Nej, där. Jag skojar. Det räcker. Kör sådär. Okej. Nu får vi se. Okej. Okay. Hej. Bra. Kanske inte alls stark. Jag har ingen aning. Den var stark alltså. Var den kommer efter. Var den det? Efter. Oj! Oj, var det så farligt? Alltså, jag tänkte att den kanske var ganska lagom sådär. Den var stark. Oj, jävlar. Yes.
Det behöver inte veta. Alltså den var nice. Jag tror den här kan vara riktigt bra och marinera typ kycklingvingar och sånt och grilla. Ja, det kan det vara. Ja. Och sen har du en schysst buffalo wings typ sånt. Gräddfil till som du doppar i så det blir lite fräschare. Ja, det kan vara nice faktiskt. Det kan jag hålla med. Så där då. Nu har vi kokat ner till hälften. Schysst. Så nu ska vi sila den. Nu är de mjuka och fina de där grejerna där. Ska inte jag spilla som jag brukar göra. Alltså hans rödvinssås, det är den bästa rödvinssåsen. Mm. Den är grym. Så, och så trycker vi lite också så vi får ut allting också. Mm. Det är det som fick mig på fall. Och det är en rödvinssås. Var det? Ja. Sen var jag såld. Mosa ur alla smakerna. Det här. Då blir det inte så mycket kvar. Nej, exakt. Den här, alltså. Sätter vi på den igen på värmen. Det är ändå en halv flaska liksom, rörsjuk. Då ska vi ha lite oxfond i hela den där. Typ 3 deciliter. Lite vatten också ska jag i. Men jag tycker med att din dotter Johansson, hon älskar den här också. Ja. Det trodde du inte. Nej, nej, det trodde jag inte. Men alltså grejen är att den här rödvinssåsen är ju väldigt så här, det är söt och god. Alltså det, är så här, det smakar inte rödvin liksom. Nej. Alltså. Men det är ingen socker i den? Nej, inte nu. Än så inte länge än. I alla fall. Det får vi se lite sen när vi smakar av det. Det får ni se. Det är också så där viktigt hela tiden. Varje jävla avsnitt vi har haft så har vi sagt att man smakar av maten hela tiden. Ja, exakt. Man måste ju smaka. För annars, liksom, annars vet man ju inte vart man är någonstans i processen. Så smaka hela tiden lite grann och sen får man lägga till det som behövs. Så. Jag ska komma ihåg det också. Mm. Det är så här, alltså jag kommer citera er. Nej, jag står och lagar mat. Det är viktigt att smaka av också. Lite. Nu har vi i oxfond. Det där gör ju sjukt mycket också. Det där, ja. Och sen tar vi lite vatten i också. Skakar ur flaskan. Så. Nej, hur gillar du ditt kött? Rött? Ja, men jag är lite, jag är en sån här medium rare kille alltså. Medium rare. Ja. Det är bra, det gör jag med. Så att det blir alldeles perfekt. Det börjar bli lite varmt här. Varsågod. Titta. Bra skit. Olja, pannan, varm panna. Och så tar man köttet. Och så gör man som alla så här på TikTok. Så. Man slår bröstet innan. Man liksom, det är viktigt. Möra till det. Ja. Och vad var det för bit du hade köpt nu, Johan? Det är Angus-kött. Lite schysstare bitar. Som ni ser. Kan jag visa. Lite nice faktiskt. Mycket marmorering i köttet. Det är bra för att då får man ju mycket smak från fettet i köttet. Liksom. Så har du en bit som är egentligen helt utan det här vita. Typ som en oxfilé. Då är ju den väldigt alltså lean. Det är inget fett i den. Då blir det ju inte... Det här ger ju smak, det här fettet i köttet. Alltså, jag tycker fettet är gott. Ja, det är det. Alltså. Det är det. Det ger mycket smak i det som sagt. Men nu har vi ju med också hela kappan på biffen. Och den tuggar man kanske inte i sig. Nej. Men den ger ju smak till hela grejen när man har det i pannan. Exakt. Så därför är det ju nice att ha den på. Man behöver ju inte äta den sen. Nej, absolut inte. Du får ju äta vad du vill. Där lät jag smak. Och så saltar vi köttet. Salta och peppra. Det spelar ingen roll. Det här behöver man inte snåla liksom. För det är bättre att det är lite för mycket än för lite. Salt. Så. Sen har jag fått för mig någon grej här. Att jag har börjat köra pepparn efter. Ja. För jag gillar pepparsmaken utan att den är bränd. Mm. Och det är några som gör det. Och det är några som inte gör det. Som tycker att det inte spelar någon roll. Men jag kör pepparn efter. För det ger bättre pepparsmak. Och när den här är varm. Det är den nu. Då ska du fräsa till här. Och det gjorde det. Lägger man ner dem här. Och inte mot det. Det är så man gör. Liksom så att jag vet hur jag ska göra. Du ska göra det här. Alltså bara för att få det att se så här snyggt ut. I... Alltså hög värme på pannan, olja. Nej, men jag menar liksom utfall jag ska göra det här hemma. Så det är så jag ska göra. Ja, exakt. Ja, nu pannan varm. bara så jag vet. Då säger du det till dejten. Nu är pannan varm. Då lägger vi ner köttet. Exakt så. Ja. Men det Johan gjorde nu också, du la ju ner köttet mot mig. Mot dig. Ja. Lägg allt ifrån dig. Precis. Okay. Ja. Han tar på kläderna eller armarna. Det är inget att vara, han blir brända. Och...
Och här då så låter man det ligga. Mm. Och då rör man inte det här köttet på ett tag nu. Nej. Man kanske ska flytta ner den bara så. Mm. Mm. Och då får man schysst yta här. Mm. Det behöver inte gå så länge, det är bara för ett par minuter. Mm. Ja. På varje sida egentligen. Alltså det ska vara en bra yta på det. Mm. Och oljan är bättre än smör i början. Ja. Det är också viktigt att man inte kör smöret i pannan i början. Nej. För då kommer smöret bara bli brunt och smaka skit. Exakt. Så att oljan och sen köttet. Och sen lägger man på smöret efter med kryddor. Det är det som ger smak. Mm. Precis, för oljan klarar högre temperatur än vad vanligt smöret gör. Har du för hög smör på temperaturen så kommer det börja bolma. Och... Då vet jag att jag ska sluta steka i smör hemma. Ja. Det är bra. Det är faktiskt riktigt magiskt. Så, nu har du fått schysst yta där. Ja, det där ser riktigt bra ut. Så. Nytt, nytt. Och det kött går ju rätt fort. Mm. Det behöver inte vara så mycket mer. Det är några minuter varje sida. Mm. Sen lägger man av det sen också i en folie. Eller någonting, typ bakplåtspapper eller folie. Mm. Så att det ligger, då blir det liksom som en ugn där. Och den eftergår då lite grann. Så att den går ihop sig. Om man då vill ha medium rare. Ja. Eller medium eller någonting. Men vill man ha det well done, då kör man bara på. Tills man känner att det är lika hårt som typ med hakan eller någonting. Mm. Precis. Ja, men du kan känna olika vad du vill ha. Pannan är ju då, det är well done. Ja, här ja. Då är det en kolbit. Då är det klart. Och nu gör jag så här. Och kollar här om det har varit bra yta först. Bara på. Och sen kan man faktiskt stänga av den här. Så då kan man låta den vara så här bara. Mm. För nu har du ju massa värme i pannan här. Ja. Och det kommer fortsätta gå här. Mm. Men nu lägger man i smör, vitlök och timjan i. Eller de kryddorna man föredrar. Men just timjan och vitlök är ju en klassisk kryddblandning till kött som man öser med sen. Så då lägger man ner en liten smörklick så här. Och sen så lägger man ner timjan och vitlök. Så. Så där. Och så låter man det gå här i pannan. Mm. Men jag känner ju redan nu att det börjar dofta. Exakt, exakt. Och sen har man då, tar man en sked. En större modell. En vanlig matsked. En vanlig matlagningssked. Eller matsked. Ja. Jag lite på det här så. Man får ner det här. Så att det kommer runt liksom. Exakt. Och då kan man liksom ösa så här nu. Ösa köttet så här. Så håller man på så här. Öser. Mm. Mm. Nu ska vi behöva ha lite folie. Och det är för att de ska bibehålla värmen. Ja, exakt. Precis. Ska det gå liksom klart i här. Där så. Så får de ligga där. Där. Och sen så kan man upp dem sen. När man ska käka. Då håller de sig varma också. Ja. Vad blir nästa äventyr för dig? Nu här näst. Oj. Alltså, du ska väl iväg nå... Du giggar väl en del nu? Jo, nej men det är mycket gig. Mm. Som sagt, musiken, det är prio. Mm. Nu på fredag så är det Örebro. Mm. Mm. Sen därefter är det Kalmar på lördag. Sen förhoppningsvis... Kanske, jag får ta det lite lugnt på söndag. Och så tåg hem från Kalmar. Tåg hem från Kalmar kommer inte vara kul. Alltså. Det kommer inte vara kul. Det blir... Nej. Jag ska inte säga det alltså. Men det är kul att vara där och spela. Jag ska sova. Ja, det är bara slagga. Man går. Nej, men så det är mycket det som ligger i min fokus. Mm. Låtsläpp, väldigt mycket tid i studion, det är väldigt mycket förarbete. Jag är ju precis bara i början, för jag känner att allting det här med att jag är aktiv och har varit aktiv i serien, det blir lite som en ny start. Mm. Alltså, man får men lite så här ny vind i seglen, skulle man kunna säga. Mm. Så nu handlar det om att ta reda på åt vilket håll man ska ta sig.
Ja, den börjar väl gå ihop lite grann. Nej, jag vet inte. Jag har aldrig gjort något sånt här förut, så jag ser ingen skillnad. Får vi förklara lite här? Ja. Den står ju bara och går. Den står bara och reducerar ner. Den står bara, exakt. Den går ihop liksom. Nu kommer den bli tjockare och tjockare och tjockare. Ja. Sen kan man ju lägga till lite majsena eller något sånt här stärk. Jag ser att det börjar bubbla där. Precis. Det ska den göra, eller? Ja, små bubbla hela tiden. Men sen brukar vi ha lite majsena i när vi gör allting. Det tappar ju rösten också. Det går ju lite fortare och att den går ihop. Ja, precis. Okay. Och sen monterar vi ihop den då. Så vi ska ha lite smör också i den här. Okay. Smöret ger bra smak och en glansighet på såsen. Okay. Den blir glansig. Och sen får vi se om vi ska ha lite sötma i också. Bara för att väga upp allting annat, tänker jag. Då har vi en bit smör i också. Vi ska låta smälta ner i såsen. Mums. Ja, det där är ju sista touchen då på såsen. Man lägger ner smör så. Man smälter ner det liksom. Ja. Man hör det, du bara, du är den värsta proffs. Nej, men det, jag tar anteckningar. Ja, ja. Absolut. Ja, titta här då, gubbarna. Oj. Det ser riktigt nice ut. Så här ser de ut. Titta. Så. 10 av 10. Får du se när det kommer in i munnen? Också. Ja, precis. Man måste ju ha allting i munnen samtidigt. Så det... Ska vi se. Så, ställer vi den där. Ta bort den här. Du ska skära. Kött. Sott. Den kan stå där. Vi får se om han lyckats då. Kolla på det här. Ser otroligt. Oj, den fastnar lite. Jag behöver någonting. Det är bara att hålla mig. Hitta. Snyggt, Johan. Det här, och det är det här, den bara låg där nu i en stund i pannan. Ja. Och sen att den då fick, kolla här. Oh. Så. Då fick den gå klart till folien liksom, istället. Wow. Så det här är riktigt bra, faktiskt. Så. Lite kött. Snyggt, snyggt. Man får faktiskt gå in och göra så här. Testa. Smaka lite. Provsmaka. Vad bra. Grymt. Wow. Det här var gott. Så då. Då kör vi lite uppläggning då. Ja. Det är det vi lite utgör oss på kanalen. Så här, billig mat kan man göra snygga upplägg. Även dyra grejer också. Det ska vara... Börja så. Ta de här gubbarna. Lägger dem på där. Lite dumt, tror du? Så. Ta lite kött. Nice. Nu kör vi bara lite... Lite höjd på det bara. Wow. Lite mindre. Så. Ja, ska vi se. Det ser gott ut ju. Ser magiskt ut. Jag går här och dricker den här länge. Ja, precis. Kör lite svartpeppar på. Ja. Bara för att garnera tallriken lite. Ta bort lite grejer. Så. Och sen kör vi lite på köttet då. Lite salt. Så. Så. Ja, det är också nice att lägga till lite salt på. Ja, men så här så att det syns. Ja, och så på köttet att man får lite extra salt. Schysst! Så! Där! Riktigt najsigt! Och där har vi det. Ja. Wow. Det ser fint ut det här. Fan vad duktig du är på att lägga upp. Ja. Ja. Jävlar! Ej, jag hade blivit imponerad av mig själv om jag hade kunnat styra upp en sån här grej hemma, alltså. Ja, men det kommer du kunna göra nu, när du har varit här. Nu kan du det här. Ja, det förhoppningsvis. Ja. Vi får se vad du tycker. Då, nu är det moment. The moment. Så vill du ha lite potatis med. Jag känner mig
Jag känner mig som en av domarna i Mästerkocken nu. Nu ska vi ska jag se till att få med såsen här. Nu ska vi bedöma så här, noll matlagningskunskaper. Ja, det är bara du måste vara ärlig nu och säga exakt vad du tycker. För att annars är det inget bra. Jag måste så här blicken. Måste vara så här seriös, Marcus ordentlig blick. Ja. Precis. Nu ska vi se här. Oh, jävlar. Tystnaden. Det var riktigt jävla gott alltså. Det var riktigt kul. Jävla gott. Boom! Tack. Jävla vad grym man är alltså. Ja, det tackar jag för. Tack. Ja. Det är alltså, det är jag som ska tacka för att jag fick komma hit. Det har varit jättekul att ha det här. Jättekul att ha det här. Ja, verkligen. Det har varit otroligt roligt att vara här också. Mm. Shit, vad gott det här var alltså. Rövinssåsen, alltså. Den bra? Ja, verkligen. Jag har ju inte, som sagt, jag har ju inte kunskaperna själv. Nej. Till att kanske uttrycka mig på det här sättet i köket. Men man vet ju när någonting smakar bra i alla fall. Absolut, så är det. Och det vet ju alla liksom. Man, liksom upp till ens egen smak. Men det är kul när man märker att någonting är så här, wow, det här var riktigt bra. Och det var riktigt, riktigt bra. Kul, fan vad roligt. Alltså, och jag vet ju att hans rövinsås är den bästa rövinsåsen jag har käkat. Så, så att jag menar, den kan ju inte gå fel. Men, men jag menar, köttet också, det var ju liksom, det var ju perfekt medium rare. Ja, ja, ja. Så att, det här är... Det. Wow. Vi älskar det här och vi älskar er som tittar. Och det är skitkul att ni fortfarande hänger med och kollar. Mm. Och vi får väl, ja, vi tackar väl för den här gången. Och tack Niklas för att du kom hit. Yeah. Sjukt kul att du kom. Och så... Askul, verkligen. Jättekul att vara här. Och jag hoppas att ni gillar konceptet med lite gäster i kanalen så här. Mm. Och fortsätter kika på det, prenumerera, likea och allt det där. Mm. Så syns vi i nästa avsnitt. Yes. Ha det bra. Tjabba. Ses. Tja.